och då man kan se Pattaya härifrån. Med kameran. Ja, det kan man. Där borta är Pattaya. Lugnt och skönt på den här sömnen. I Balsares, cierto? La mesita de las otras con cerveza y agua. Lundgrund som fan. Det där huset där borta har jag alltid undrat var det är. Mitt ute i vattnet. Hej flacka. Där borta bakom bergen, där bor vi. Fast inte bakom det första, utan längre bort.